får jätteläge. Fyllt på upp i anfallet. Det är farligt spelat av Johan Mårtensson där. Nu kommer Romario. Per Eriksson. Och så jätteräddning av Per Hansson. Nu kommer oron. En väldigt bra läge sin vänsterfot, men får inte att Larsson får väl anses som given. Sen är det då vem han ska kompletteras med, om det är jag ska se vad som händer här nu. Bojanic. Vilket fantastiskt fotbollsmål. Darijan Bojanic kroppsfintar, fintar på högerfoten och sen 1-0 HF. Kåra, men Kalmar vinner tillbaka bollen ut mot jag tyckte det var tydligt att han tog bollen, att det här tar jag hand om. Jag har sett honom till mig. Oj, vad säger ni om det målet? Snackar vi fotbollskonst eller? Oj, vad vackert. Göran Larsson signalerar att han vill ha bollen efter marken, men oklackat av högt, eller kanske var det mot Göran Larsson. Kalmar kan vända snabbt. David Elm till Romario. Om man ska ställa frågor till yttermittfältarna och andra laget, vad vill ni? Bojanic fram till. Det är 3-0 och mål igen, och det är Anton Kinnander som får det. Och vem spelade fram? Då ser ni Romario igen, sätter igång spelet snabbt den här gången. Tobias Eriksson går på skott. Den tar på, jag vet inte vem det var där, men Tyckte till och med att den såg ut att byta riktning två gånger, men